Och nu har vi då nått den delen av provet där vi får ha miniräknaren, vilket brukar vara, ja, det brukar kunna underlätta därför att den funkar ofta som ett facit om man vet hur man ska använda den. Därmed är det inte sagt att man får fulla redovisningspoäng alla gånger, men det kan ändå vara skönt att kunna ha någonting att stämma av om man har gjort rätt med. Okej, här ska vi till att börja med göra någonting som kanske inte miniräknaren hjälper oss jättemycket med. Vi ska skriva det komplexa talet 2 plus 2i på så kallad polär form. Ja, det innebär att vi ska ha en radie och vi ska ha en vinkel. Det är vad som behövs för den polära formen. Där radien är avståndet från origo och vinkeln är den vinkel som bildas från realaxeln till imaginär. Nej, till talet, eller man ska säga. Så 2 plus 2i, om vi nu har bara det som exempel, innebär den där punkten. Då får vi en vinkel här och vi får en radie där. Yes. Så vår uppgift är att ta reda på de två. Och ja, jag hade väl fel. Vi behöver väl miniräknaren för att kunna räkna ut den här vinkeln. Även om jag vågar påstå att vinkeln kommer bli 45 grader. R är lika med Pythagoras sats som säger att den är 2i kvadrat plus 2i kvadrat. Roten ur 4 plus 4, det är roten ur 8. Och vinkeln är då tangens invers av 2 delat på 2. Man ska väl då kolla den här tvåan. Det är den där tvåan. Den här tvåan, det är den där tvåan. Vilken är det vi delar på vilken? Ja, det är den där nere. Den där uppe. Och på de här spelar det ju ingen som helst roll. De utgör ju kateter av en triangel. Tangens invers av 2 delat på 2 kommer vara tangens invers av 1 som är 45 grader. Men ja, vi kan väl, nu när vi har miniräknaren, kan vi väl lika gärna använda den för att testa detta. Tangens invers av 2 delat på 2, de blir 45. Om man svarar i radianer här så kommer man ju få motsvarigheten som då är pi delat på 4. Men räknaren kommer ju inte svara pi delat på 4 utan den kommer svara en harang av decimaler istället. Men roten ur 8 gånger cosinus 45 plus i gånger sinus 45. Där har vi skrivit talet z i polär form. Jag hoppas att man skulle få rätt eller få poängen även om man skulle skrivit de här decimalerna från miniräknaren. Om man hade använt radianer istället. Om man använder grader så är det viktigt att skriva dit det här gradtecknet. Det är värt att poängtera också.